2109 för matte 2B, och matte 2B ser vux, och sen matte 2A 2213. Multiplicera in och förenkla. Vi har tre där, A, B och C. Jag börjar med A. Ser så här. A. A multiplicera med A minus B plus 3AB. Så har vi multiplicera in den. Så har vi A upphöjt till 2 minus AB plus 3AB. Och då har vi den här nu då. A upphöjt till 2. Den är kvar. Och sen vi har negativ 1AB och positiv 3AB. Så blir det positiv 2AB. Vi ska ta B nu då. Och B. Vi har A. Multiplicera med B. Plus 2 i parentes. Minus 5. Multiplicera med A plus B. I parentes. Som sagt, vi ska multiplicera in A i båda termer. Så har vi är lika med AB plus 2A. A multiplicerar med 2 är 2A. Sen det är samma sak här. Men den här gången vi multiplicerar in även negativ. Det är jätteviktigt. Så vi har negativ 5 multiplicerar med A är negativ 5A. Negativ 5 multiplicerar med B är negativ 5B. Sen förenklar vi. Vad får vi? 2A minus 5A, den här 2. Så vi har negativ 3A. Och sen vi har negativ 5B. AB plus 2A, negativ A. Okej. Okay. Och då vi har negativ 5B, det finns inget mer. Och sen vi har plus AB. Det sista där. Måste ni också. Den måste vara med också. Eller i er bok står så här. Måste skriva enligt er bok. AB minus 3A minus 5B. Känner jag att jag måste skriva så att ni blir inte förvirrad. Men det är exakt samma. Ni har negativ där. Och vi har negativ där också. Negativ 5 där. Negativ 5 där också. Exakt samma. Okej. Då tar vi C nu då. Har vi C. C. Kanske ni är så trött på rätt nu så jag tar B. Blå. B minus A i parentes plus A multiplicerar med B plus 1 i parentes. Multiplicerar in så har vi B upphöjt till 2. Lika med tecken där. Minus AB eller BA om ni vill. Sen den här också. Repetera in. Så har vi plus AB. Plus A. A gånger 1 är A. Okej. Vi har inget annat med upphöjt till 2. Så har vi B upphöjt till 2. Och sen den här blir 0. Så har vi plus A. Så B upphöjt till 2 plus A.